1987. Och vi ska snart få träffa prins, rockkungen, prins, även kallad The King, för att göra en intervju med honom. Och vi, bröderna Olsson i Video, grattis, vi är först med den bedriften. Titta här bara på hans utrustning, va? I den här långtradan så har han bara gitarrer. I den här långtradan så har han bara gitarrer. Och i den här långtradan så har han bara gitarrer och trummor. Och sen i den här långtradan, som vi snart kommer få se här, har han bara vingummin, prinskor och eget käk med sig. För han heter ju inte som vanligt folk, prins. Men han är bra. Okej, i den här långtradan så är det brudar. Ja, det hörde jag igår. Och i den här långtradan så är det en massa spisar och grejer. I den här långtradan här, som vi ser på den här sidan, så har han en annan långtradare ifall den andra långtradan skulle gå sönder. I den här långtradan så har han kondom. Så har han skyddsmedel. Och i den här långtradan så har han dubbdäck. I den här långtradan så har han fribiljetter till sin morsa. Och snart ser vi framme vid själva hovet. Där själva den här grejen ska gå av stapeln. Och det ska bli väldigt spännande. Vi har alltså som första program i Europa fått... Ja, i den här gaffeltrucken åker hans farsa. Nissetruck. Och det är alltså här inne. Här inne. På Johanneshovs stadion. Som prins ska spela. Och vi kan som första program. Vi kan som första program i Europa få presentera en intervju med prins. Nu går vi närmare och ser om vi kan få tag i han. Jag snackade med en telefon igår när han var och käkade te och macka med mig och min kusse i Vällingby. Så det ska säkert gå vägen. Gammal skåpmattan, ser jag. Finns det inga damorkestrar idag? Fina kräftor i alla fall såg det ut att vara. Jag såg ingen snaps, hörru. Blir det någon prins då? Vad sa du? Prins, sa jag. Tvätta öronen. Ska jag säga det? Ja, här är Sune Olsson igen för bröderna Olsson. Och nu är vi inne här i vad heter det? I Johanneshovs stadion. Vi ska nu få snacka med prins. Och jag kan som en av de första reporterna i hela världen nu bara knalla in genom grindarna för att få en intervju med prins. Och jag är väldigt stolt över det, måste jag säga. Tjena grabbar. Hej, tack. Ja, som ni ser, det är väldigt lätt för mig att komma in genom de här hårdbevakade grindarna på Johanneshovs stadion. Men här står jag ju som sagt nu och snart ska vi få den här fantastiska intervjun med prins. Och frågan är bara hur jag får tag i prins, men jag ska se till att sätta igång och leta efter honom. Tillbaks till studion så länge. Så svävar mitt hjärtas från. Men då! Jag har vunnit! Vadå vunnit? Jag är midsommarchampion i häcksäcklöpning! Du är inte klok, vad håller du på med för någonting? Är du inte... Vadå häcklöpning? Nej, vadå håller du på med? Hick det priset nu? Nej, men vadå priset? Vad gör de andra förresten? De gick i mål för 2 dagar sedan. Herregud, det är midsommarafton var för 2 dagar sedan. Är det sant? Jag står mig inte nu, jag drömmer. Ja, men de där då? Vad gör de där snubbarna här då? De är alltid kvar till sist. Så länge det finns stark saft så är de kvar. Varför skulle du bjuda dem för? Du menar koncentrerad saft? Nej, jag menar inte koncentrerad saft. Jag menar sånt där som man blir tingeltangel i huvudet av. Stör mig inte nu. Min kudde, vad gör du med min kudde? Låt bli. Vi pratar inte mer om det. Vi behöver inte bekymra om det. Vi pratar. Nu läser vi breven istället här. Varsågod. Hej, jag heter Lotta och jag har haft så ont i magen i 8 år. Hej, jag heter Lotta och jag har haft så ont i magen. Jag är 8 år nu och nu vill jag fira att jag har blivit bra igen. Hej, Charlotte Nyström, Grusskog, 159 Enskede. Telefon 39 39 24. Oj, nej, men snart läs breven han inte. Ja. Verkar lovande. Det drar ihop sig till lite bensprattet. Snygga brudar. Måste vara en damkäst. 6,0 points. Fel program det. Nu blir det i alla fall bensprattel här. Nej, jag tror jag inte. Vem är det där? Över till Harl. Edvard Persson tror jag. Vet inte. Det är fel program det. Vad är det här? Men du skulle ju inte! Men det är min kudde! Men du skulle ju inte! Men... Okej, okay, det... Får du förklara det här? Jag skulle drömma om... Jag är så gammal nu så att jag vill bilda familj. Men du håller mig! Ja, men vi kan ju inte få barn.
Men vi kan ju adoptera. Tyst! Jag vill gifta mig och lägger man blommor under huvudkudden så kan man drömma om den tillkommande. Och då vill man, får man ju se hur hon ser ut och det är ganska bra. Ja, men... Det funkar inget. Men vad då? Jag drömmer om Per Ragnar hela tiden. Ja, men det är väl inte så konstigt när de har lagt spenat här under. Spenat? Det ska ju ligga midsommarblomster där. Det är någon som har stått. Och drömma gör man på midsommarafton. Jag vet att jag sover så dåligt. Ja, men du snälla, det är någon som har stått blommorna ju. Det är någon som har stått mina blommor. Nej, lugna ner dig nu. Det är väl ingen som har stått blommorna. Kom igen, vi måste komma vidare här nu. Ja, men jag låg ju blommorna. Lugn nu, läs de här breven här. Lugn nu. Har du stått mina blommor? Nej, läs. Måndag den 22 juli. Ja, men vad är bra teater. Kul att den gamla damorkestertraditionen förvaltas så fint av de yngre generationerna. Mm. Fint stuk på karaktärsrollen i kulissen där. Ja, han såg lite vresig ut tyckte jag. Ja, han gillar nog inte damer den där. Vem då? Little Richard? Han är fjollad, vet du väl. Ja, visst ja. Är det inte midsommar snart? Jo, kom här. Blommor och blad. Du! Det är Bergstom som har stått blommorna. Varför tror du det? De har säkert försökt göra brännvin på dem. Du vet hur sådana där sprutgubbar är som de håller på. Du tror det? Ja, jag tror att det är de som har stått blommorna. Lugn. Då gör vi så här. Jag ska gå och snacka med dem. Gör det? Jag ska reda ut det här problemet. Gör det. Fort. Men det blir för sent. Jag är van med sådana där bilhandlare. På dem bara, på dem. Hörrni, ni ska inte komma här och driva jäck med Bromin. Bra. Vad har ni gjort av blommorna? Tycker du? Skit dåligt. Ni kan inte sitta här och drälla med en massa flaskor. Festen är slut för länge sedan. Nu får ni faktiskt ta och pysa härifrån. Gå hem! Vi har en massa viktiga... Gå hem. Tjena. Var schysst och gratulera min kompis Mia Edberg på hennes 20-årsdag den 24 juni. Jag tror också Mia skulle bli väldigt glad om hon fick en personlig hälsning från Peter Olander i gruppen 220 volt. Jag som hälsar är Kajsa. Men nu struntar jag i det här. Vadå? Du kan inte strunta i det. Fattar du inte? Vi måste hitta blommorna. Jag skiter väl i dina tjejbesvär. Du, som det ser ut nu så ska jag bilda familj med Per Ragnar. Just. Mot Mattsson. Ja, vänta, vi gör så här. Ta och läser brevet så går du och letar under det. Så försöker jag avleda dem. Jo, det går upp. Okej. Tjena! Ja, jag har fått ett brev här. Tjenare bröderna Olsson. Hjälp oss att hylla vår kompis Agneta Andersson som den 23 juni fyller 20 år. Hon bor i Svanskog. Svanskog. Men är nästan alltid lika glad ändå. Visa en video med snygga killar. Ja, det hon har skrivit det. Det är hon som har skrivit det. För sånt brukar hon tycka om. Vi som grattar på den sidan. Vi som grattar är Ulla-Britt, Kristina, Ulrika och Bengan. Det är trevligt med en massa brev du. Ja, vad länge sedan man skrev till frun. Har postverket tid med sånt där längre? Vadå? Dela ut brev? Jag trodde de hade gått över till att ordna cykellopp. Nej, tyst nu.